På andra sidan stan ligger placet där många gärna vunnit racet. Jag brukar gå dit ibland och tjäna mig för lite grann och se om jag kan hitta någon madam. För ni vet vad som händer där borta när kvällen börjar bli sen. Jag går ner till den lilla stället och där får jag för det mesta som jag vill. Ja, det blir sex i Nordstan ikväll. Ja, det är sex i Nordstan om jag är snäll. Ja, det blir sex i Nordstan för Fritzell. Ja, det blir sex. Där såg jag henne, och med viss spänning så började jag knäppa upp hennes klänning. Men jag ställde kosan mot den stora trosan, för jag var ju så het, för jag var lika som kaminen. Och jag hade ganska kort stubinen. Det brände bara på. Och hur ska det gå? Där på torget vimlade av dem. För de var fyra, fem, sex i Nordstan ikväll. Sköna damer, damer. Och jag var inte så snygg. Nej, nej. Jag luktar ost, en gammal edamer. Men jag tog mig en öl utan söl och sa till kvinnorna: gick runt och spana. Var det fanns det några som jag tyckte var vana. I ett hörn satt gubbarna och smutta. Det känns som det är vårat Kalkutta. Jag gick in och satte mig på Åhléns. Och det såg jag hennes stora vackra ben. Jag tog henne i min famn och så viskade jag ömt mitt namn. Det är jag som är Claes Olsson.